Hästen kan också kallas urkraft. En stående position som handlar mycket om styrka i våra ben. Så man tar ett stort steg ut på mattan. Inte lika stort som när vi ska göra till exempel krigarposition, utan ett mellanstort steg. Man kommer att märka ungefär var man ska vara. Sen ställer du ut fötterna i V, så knän och tår pekar åt samma håll. Det här är oerhört viktigt i alla yogapositioner, så att du tränar säkert. Så ska vi sätta oss rakt ner mellan våra ben här nu. Så rumpan ska gå rakt ner som en hiss. Så den inte åker ut bakom dig och du åker fram med överkroppen. Så bara lägg händerna på knäna och sen så sakta sjunker du ner. Och då låter du knäna gå precis rakt ut till sidan. Gärna tänk att du öppnar upp dem till sidan. Du kan trycka lite grann på dem så att de verkligen går åt sidan så att de inte faller in. Kolla nu att du har knä och tå åt samma håll. Hur långt ska man ha mellan benen? Ja, det börjar man märka här nu när man sjunker ner. Du ska ha så att du känner att du har verkligen knät ovanför din häl. Så det här underbenet blir helt rakt. Så det får inte se ut så här alltså när knäna går längre fram än nästan tårna. Så hitta positionen. Du får justera lite grann. Och sjunka ner. Och så rätar du upp över kroppen. Hitta kontakt med magen så att du inte får svank. Och så sträcker man armarna ovanför huvudet. Sätter ihop handflatan. Armarna utanför dina öron. Och andas. Och här väljer man själv hur djupt ner man går. Desto djupare du går, desto mer utmaning får du för dina lårmuskler. Så jag visar från sidan också. Så här ska det alltså inte se ut. Och här hamnar många. Står och kämpar här. Och knäna går åt olika håll och fötterna går åt ett håll och rumpan går ut. Så precis tvärtom. Sitt rakt ner. Så rakt du kan. Titta, du slider ut med en vägg. Så drar du bak knäna. Reser upp armarna. Håller nacke och ryggrad i samma linje. Och andas. Så kommer man upp. Hästen.